Hejsan, Tommy från Olsson Parts här. Idag tänkte jag prata lite grann om våra hydraulpumpar som vi lagerhåller. Vi lagerhåller pumpar inom grupp 1, grupp 2 och grupp 3. Och det här är ju standardpumpar som används i många olika sammanhang. Men de går också att kombinera till dubbelpumpar eller trippelpumpar. Och det tänker jag visa idag hur vi gör när vi bygger ihop dem. Och man kan sätta grupp 1 på grupp 2 eller två grupp 1 ihop. Så det här går att kombinera på många olika sätt. Att montera grupp 2 på grupp 3 går ju också fint. Man bör bara tänka på så man inte överbelastar axeln, drivaxeln på den första pumpen. Den som man kopplar till, till exempel en elmotor eller en förbränningsmotor. Nu ska vi bygga en dubbelpump av två pumpar inom grupp 2. Och då är tanken att vi ska sätta den största av pumparna först, det vill säga närmast drivkällan. Och att den är störst, det kan vi se på att den är något högre än den andra pumpen som ska sitta bakom. Jag kommer att använda ett monteringskit för att få ihop pumparna. Och det kittet ersätter bakgaveln på första pumpen. Så då drar vi igång. Jag börjar med att montera isär första pumpen. Jag måste ha bort bakgaveln på den. Skruvarna här, de ska vi återanvända igen sen. Men själva gaven kommer vi att lägga undan. Nu får man vara lite försiktig så pumpen inte hoppar isär här. Man vill ju bara ha loss bakgaven, inte ta isär resten av pumpen. Så, den här kommer vi inte återanvända. Då har vi det här monteringskittet som vi ska montera istället för bakgaveln. Det är ju viktigt att kontrollera att båda pumparna har samma rotationsriktning, för annars kommer det ju inte att fungera att köra dem tillsammans. Här sitter två styrpinnar här, det är väldigt viktigt att de är kvar. Sätter vi tillbaka originalskruvarna igen. Nu har vi satt dit mellanstycket och nu måste vi dra den med rätt moment. För det är ju den som håller ihop första pumpen. Den är ju bakgavel i första pumpen. Så det är väldigt viktigt att de blir dragna jämnt och till rätt moment. I det här fallet 50 Nm. Så där. Nu är de jämnt dragna och då kan vi fortsätta monteringen. Nu sätter man i en drivhylsa som kopplar ihop första pumpen med en hylsa som vi ska sätta på pump nummer 2. Och då får vi ta bort skyddet som är på den här koniska axeln här. Här finns en kil, den får man ju se till att den finns kvar. Så monterar man den här splineshylsan här. Så. Sen ska det ligga en låsbricka här. Och sist muttern.
Även här är det viktigt med rätt moment. Den här muttern i det här fallet ska dras med 32 Nm. Och då får vi ju använda momentnyckeln igen. Och sen måste vi hålla emot i hylsan utan att skada den. Där har jag ett litet specialverktyg för det. Sådär. Då har vi monterat den här lilla hylsan på pump nummer 2. Och pump nummer 1 har fått sitt mellanstycke här med drivhylsan i. Så nu kan vi montera ihop tvåans pump på ettans pump. Så där. Och sen följer du med 4 skruvar att sätta ihop pumparna med. Då har vi satt ihop pumparna och då återstår egentligen bara att dra dem med lagom moment här också. Och sedan har vi faktiskt en färdig dubbelpump när det är klart. Så där, då är pumpen klar och vi har de 2 större anslutningarna på samma sida. Och det är ju bra för det visar att vi har satt ihop pumpen, 2 pumpar med samma rotationsriktning och 2 mindre anslutningar på andra sidan. De stora är ju suganslutningarna. Det här pumparna vill suga till sig olja och på andra sidan har vi tryck. Anslutningarna där den levererar ut oljan. Och till detta så kan man ju köpa olika typer av flänsar för att ansluta här på pumparna. Vi har raka flänsar, i det fallet i stål. Vi har vinklade flänsar. Man får använda det som passar för just ens egen installation. Och när det gäller drivningen av pumpen så kan det ju vara så att man driver med till exempel en elmotor. Och har man då en elmotor som har fläns på gaveln, då kan man kanske behöva den här typen av axelkoppling som man sätter på här. Och det, man kan även köpa mellanstycken mellan pump och elmotor. Så har man fått lite hjälp med monteringen. Om pumpen ska sitta till exempel fram på en traktor eller annat redskap så kanske man vill driva med fordonets motor. Då kan en sån här fläns passa bra. Det passar typ en liten kardanaxel på. Man kan också välja den här typen av koppling igen på axeln och köpa en lös sån här hona. Som man kan bygga vidare med en egen lösning. Det viktiga är att man har teleskopisk funktion i sin koppling. Så att man inte bygger upp ett tryck mot axeln. Det kommer att förstöra pumpen. Från oss så får du de här pumparna färdigbyggda. Det du behöver ha koll på själv, det är hur stora flöden du vill ha ut från respektive pump och med vilket varvtal du driver pumpen. Då kan vår innesäljavdelning hjälpa till med det och välja ut rätt pumpar. Så levererar vi den så här, klar att använda. Sen så vill jag bara påminna om att inte använda teflontejp eller gängtejp när du skruvar ihop resten av systemet. Utan använda 3D-brickor eller flytande gängtätning så får du inga problem med teflonrester inne i systemet. Ha det bra, hej då!